välkommen till Östersunds museum. Ja, det ska bli jättekul. Ja. Ja, jag heter Sonja Hedstrand och är konstnär, skribent och även lärare. Och jag har pluggat utomeuropeisk konsthistoria och även västerländsk konsthistoria en gång i tiden. Så att jag har en bakgrund inom teoretiska studier och intresserar mig även i mitt eget konstnärliga arbete för konsthistorien i relation till konstnärsrollen idag och sådär. Och har även gjort flera projekt i Japan. Här är den ju, bilden som du har valt. Varför har du valt den här bilden, det här träsnittet egentligen? Alltså jag ser en parallell med den västerländska konsthistorien och framförallt liksom de här tidiga modernisterna i Paris och så, som alltid befann sig ute i så här nöjeslivet och skildrade vackra kvinnor, så kallade offentliga kvinnor i Paris då på 1800-talet. Och samma grej finns ju i den japanska konsthistorien, att det är ett så otroligt stort motiv i de här ukiyo-e-bilderna. Det är hela tiden så kallade kurtisaner eller kvinnor som levde i prostitution eller geishor, eller det fanns alla de här olika nivåerna. Och jag har intresserat mig för det, alltså relationen mellan konstnärens roll och deras konstnärers intresse för att välja motiv från den flytande världen. Och det som jag tycker är intressant med den här bilden då, till exempel, det är ju den här oerhörda liksom, romantiseringen av de här kvinnorna som finns i den japanska konsthistorien, och särskilt de här ukiyo-e som de kallas, bilderna från den flytande världen, som är representativa för Edo-perioden, va? Ja, absolut. De uppstod ju på det sätt som vi ser här, med avbildar människor som inte är i religiös mening då. Tidigare har man ju haft träsnitt som var buddhistiska innehåll i, så att säga, med texter och religiös anknytning, men under tidig Edo-period och tidig 1600-tal så började det här förändras. Och sedan gick det ganska fort med träsnittskonstens utveckling då. Och just ukiyo-e är väl liksom en av de största genrerna inom träsnitt från den tiden. Absolut, det är det. Och det är ofta liksom, då är det de här kända kabuki-skådespelarna lite som såna idolporträtt eller affischer som man har på kändisar eller liksom artister idag. Ja, visst. Och sen är det de här kvinnorna då. Det är också idolbilder, kan man säga. Ja, på många sätt. Lite som utvikningsplanscher. Ja, precis. Ja. Eller stjärnor. Alltså de mest kända geishorna var ju som Madonna eller Beyoncé eller någonting idag, som var liksom stora konstnärer, men också beundrade för sin skönhet och liksom att de hade ett kändisskap. Ja. Men det som jag tycker är intressant med den här bilden är att vi ser här i mitten då, det är ju hon som är den här stjärnan. Man ser att hon har satt påkostade kläder också. Ja, visst. Flera lager också. Det var ju viktigt hur lagren var med kimorna, va? Ja, precis. Att vad man hade för konstellation i färgval och sen mode. Det var liksom att det var så här chic. De kallar för ikki. Ja, precis. Ikki, det var ju som att vara hipp eller cool, eller vad skulle jag säga? Precis. Ja. Swag. Ja, precis. Idag. Men de andra är de här lite lägre i rang som betjänar henne. Och de har lite enklare kläder. Och de här små tjejerna här, hur gamla är de liksom? Ja, de kan ju vara, precis, de kan vara runt 8-10 års åldern sannolikt. Man har kanske kommit relativt nyligen till det här huset då, som det kallas. Det kallas för hus eller affär eller något sånt. De här bordellhusen. Och det var helt enkelt så att alla de här kvinnorna blev sålda dit som barn. Den officiella versionen om kvinnornas anledningar att liksom hamna här, eller flickornas, det var ju liksom att de var lojala med sin familj och skulle offra sig, så att säga, och bidra ekonomiskt då. Men en så litet barn kan ju inte ha tagit beslutet själv, utan det ingick då i den här konfucianska uppfattningen då om att man är alltid i hierarki och barnen ska liksom hjälpa sina föräldrar och så. Så att, och bidra ekonomiskt, för de var ju sålda på kontrakt då, så de dog i back i skuld hela tiden.
Men var inte de här bilderna nästan lite som en reklam eller som en poster? Absolut, liksom, ja. för att kunder skulle komma? Det var det. Och därför så står det ganska ofta namn både på henne, alltså huvudpersonen, ibland på hennes tjänstefolk, ja precis, och var hon kommer ifrån för att man skulle kunna söka upp henne. Och det fanns ju manualer precis med namn på alla kvinnor som publicerades då regelbundet för att man skulle hitta dit till hus där de fanns helt enkelt. Är det deras namn som står här uppe? Ja precis, hon heter Hanna Ogi. Hanna är blomma. Och att den här huvudpersonen kommer från Ogia, så det är huset Ogi som var en bordell då. Som en bordell, ja, helt enkelt. Precis. Ja, den här bilden spelar sig i Yoshiwara, ett Red Light District eller bordellområde då, i Edo. Och du har varit där nyligen, eller hur? Ja, jag gick faktiskt dit och var förvånad över att det finns kvar. Även om man inte ser, det är ju inte samma byggnader och den här vallgraven som fanns runt är ju borta. Men det står fortfarande på gatuskyltarna, står det i Yoshiwara. Och man kan se var det börjar och slutar. Alltså det är fortfarande prostitution som pågår. Och sen så finns det ett litet tempel som ligger undan gömt bara några kvarter därifrån som är det här Jokanji. Som är ett buddhisttempel som som har en liksom jättetung historia. Det är 25 000 av de här kvinnorna ligger begravda där. Och då var det så här att liksom, de här kvinnorna såldes in i det här livet. Och sen när de var så här unga och vackra, då kommer alla de här manliga konstnärerna och gör de här bilderna av dem. Med dyra kläder och uppvaktade med såna här vackra kammar i håret och så här. Men när de blev sjuka och dog, eller liksom könssjukdomar måste ju funnits, tänker jag. Ja, absolut. Då hade de ingen värde längre. Vad hände då? Men då var det så att det var ingen som ens ville lägga ner pengar på deras begravning. Det kostar ju pengar att begrava folk, det gör det ju fortfarande idag. Absolut. Så då släpades de liksom bort på natten och slängdes utanför det här templet. Och det är därför det templet har så många kvinnor som har levt i prostitution begravda. Så att jag tycker att det är ganska talande liksom om det som vi ser här, det som man beundrar idag i de här konstverken, fantastiska konstverk. Det är liksom framsidan av det hela när du var ung och vacker och åtråvärd för det här patriarkala systemet. Absolut. Och sen när du inte har det värdet längre, då slängs du liksom utanför ett tempel på natten. Och jag tycker det är intressant hur alla de här konstnärerna, de här manliga konstnärerna som gjorde de här trycken befann sig i den miljön och inspirerades av en sån miljö för att, och det är inte så konstigt för att den är ju ganska magisk. Alltså det handlar ju om en performativitet, att lura de här manliga kunderna att man måste ju locka med en värld, att du får tillgång till en värld som är någonting utöver din vardag. Och jag tänker att det är någonting som finns fortfarande. Och hur även unga människor i Japan idag i ett ganska rått kapitalistiskt system, och det här har ju också med både klass och kön att göra, men att om du till exempel uppväxt i en liten by och det finns inte så många alternativ, dina föräldrar har inte råd att betala en universitetsutbildning till exempel, då finns ju den här möjligheten att kanske åka till Tokyo och börja jobba som kabakure eller host. Och att det har blivit så pass extremt att man nästan kan känna att så här, men om du är ung och ser bra ut så är det ett kapital som du har. Och det här gäller ju resten av samhället idag också, eller resten av världen också kan jag tänka. Så det kändes lite som att mitt val av bild handlade om att vi kunde prata om att komma bakom bara den här estetiska ytan. För att den här bilden är så vacker och de har så vackra kläder och alla de här tygerna och lyktorna och höstlöven. Och det är så lätt att man blir bara förförd av estetiken. Tack så mycket Sonja för det här samtalet. Så vi ska ställa ut den här bilden nu. Ja, vad kul.